Jag startade dansen när jag var 7 år. Och då startade jag faktiskt helt själv med en kompis ute på gården faktiskt, var det så det började. Och sen dess har jag alltid älskat att dansa och jag har liksom alltid fortsatt med dansen. Jag blev 18 år gammal liksom, tills jag tänkte bara nu vill jag utvecklas och nu vill jag inte vara kvar i Malmö. Det kändes som att jag hade fått allt jag behövde liksom, och jag behövde att se lite olika ställen. Broadway Dance Center ett år. Och då tog jag alla klasser och jag bara kände att jag inte fick någon, jag hittade inte mitt rätta jag. Oavsett om det var samba eller om det var hiphopen eller om det var ballett eller om det var jazzen, ni vet. Så bara kände jag att jag hittade inte mig själv i dansen, ni vet. Jag kände att jag försökte så mycket, jag tänkte så mycket när jag dansade. Så blev rekommenderad att gå på en klass som Archie Burnett hade. Och det var ju då Wacking. Så jag gick på den klassen och blev jätte inspirerad. Och jag bara tänkte, wow, det här är nog min grej alltså. Så jag gick ju där. Jag gick där typ en vecka innan jag skulle hem. Så det blev lite, jag fick inte så mycket utav det. Så jag stack hit. Och så var jag på Klubb Jäger, där det var en tjej som höll på att wacka på dansgolvet. Så jag bara, wow, jag måste bara få tag på henne och fråga henne om det finns någon klass eller om det finns någon skola där de lär ut wacking. Och jag tror hon hette Katrin, så jag gick fram till henne och sa jag till henne, du fan, så bra du wackar och sånt. Och hon bara, ja, du vet, jag bara, känner du någon eller vet du någon skola som de wackar? Hon bara, ja, det finns en tjej som heter Camilla. Från Substance som lärde ut wacking, och jag tror hon är den enda här i Oslo. Efter ett år när jag hade tagit med klasser då, så fick jag börja få lite jobb genom Substance. Och jag tror mitt första jobb var på Bilan med Filco Fiction. Och sen efter det var det video med Filco Fiction, och sen var det med Jens som jag fick VG-listan med Matt Kahn. Så jag har verkligen fått ta en del av det professionella här i Oslo. Jag bara känner att jag har verkligen hittat mig själv inom wackingen, och jag bara känner att jag har utvecklats på en helt annan nivå, och jag tänker inte, för jag bara har det gøy, och jag har bara hittat mig själv, och det tog mig 30 år.